Ja, här är nu video 2 som jag sa att jag skulle göra i min förra video med den skällande hunden. Idag så föll allting på plats för mig. Jag har nu fått bilden klar för mig vad det är som händer. Både när det gäller det här vansinnet som pågår med det som man inte får prata om på YouTube, för då får man sin kanal nedstängd, ni vet vad jag menar. Och vad som händer i Amerika. Och jag måste säga att jag är djupt ödmjuk nu när jag har förstått hur den här operationen leds och vad är syftet med den här operationen som leds av president Trump. Han är fortfarande president, men han har leder från sitt hus, sitt mansion i Florida. Och jag har nu förstått komplexiteten och omfattningen av det här. Det är ingenting annat än ett tredje världskrig som pågår, mina vänner. Ett världskrig som förs på den arena där jag jobbade när jag jobbade i Försvarsmakten. När jag jobbade på CIO som chefsarkitekt och när jag jobbade i NATO och med Computer Information System. Nämligen informationsarenan. Det är denna arena där det här kriget förs. Än så länge. Men med tanke på vilka som ligger bakom det här som pågår just nu, så är det inte uteslutet att det kan bli även kinetiska vapen som kommer att användas så småningom. Men jag hoppas att det inte behöver se den utvecklingen. När jag var studerade på chefsprogrammet på Försvarshögskolan, teknisk chefskurs 2000-2002, så var en av delkurserna som vi hade, det var att åka till Kalifornien, till Monterey, och gå en kurs på Naval Postgraduate School, som är en väldigt högt aktad skola i amerikanska försvaret. Och jag kommer så väl ihåg det, när jag gick där i skolans lokaler, så låg det små lappar överallt. Alltså lappar som inte var mer än 3x2 cm stora. Som en inträdesbiljett till folkparken ungefär. Och det var inga vanliga lappar. Det var en lapp med Kinas flagga tryckt på. Det var bara det. Kinas flagga. Och en gång så gick jag förbi ett ställe där det låg just ett sånt där häfte. Som såg ut ungefär som då ett häfte som du köper med olika lotter i eller någonting. Och där låg alla de här flaggorna. Och jag grunnade, varför ser jag de här flaggorna, de här kinesiska flaggorna överallt? Jag kan väl säga att det är inte mycket jag kommer ihåg från den här utbildningen, eftersom det är då 10 år sedan. Och jag har lagt den delen av mitt liv helt bakom mig. Men de här flaggorna satte ett intryck. Jag gick och grunnade på det här. Varför ser jag dem överallt? Och detta var alltså 4 månader innan 9/11 inträffade. Och nu har jag fått ihop bilden. Nu har jag förstått hur det här hänger ihop. Jag kan väl säga så här, jag kan inte berätta mer här på YouTube. Det är en fruktansvärd djävulsk konspiration som vi är utsatta för. Och amerikanska militären och Trump vet precis om detta. Och de driver operationen framåt nu. Vad jag kan säga är att varför händer det då ingenting? Varför ser vi då ingenting? Ja, anledningen till detta är att folk inte är tillräckligt vakna än. För att om sanningen skulle komma fram, vad det är som händer och vilka som ligger bakom, och omfattningen av den här satanismen som styr världen, då skulle det förmodligen bli upplopp, anarki i framförallt USA, som de inte skulle kunna hantera. Det är nämligen så att många av de inblandade är då folkkära, som det heter på svenska. Artister i Hollywood, i musikindustrin, med mera, med mera. Och skulle sanningen komma fram om dem, att de nu är, många av dem, avrättade genom exekutionspluton,
eller inspärrade på Guantanamo Bay. Ja, då skulle folk få tokbryt. Så därför så har de inte vågat släppa sanningen helt enkelt. För folk är inte redo. Folk är så hjärntvättade av mainstreammedia att de skulle inte klara av sanningen. Det skulle bli en sån anarki så att de skulle inte kunna hantera det. Och just nu så har amerikanska militären varit fullständigt upptagna med att rädda miljontals barn från underjordiska tunnlar. Och jag har skrivit om allt detta. Jag kan inte berätta det på YouTube, men det finns på min blogg. Om ni läser bara inläggen från januari och februari och lägger lite tid på att studera dem och följer länkar och tittar på videor, så kommer ni förstå. Ett av nyckelinläggen som fick riktigt poletten att falla på plats idag har jag uppdaterat idag, och det har titeln galna i ärendemeningen, och det är då publicerat den 30 januari. Det är nyligen uppdaterat. Tittar ni där så kommer ni att förstå varför det som sker just nu. Likaså alla mina inlägg jag har skrivit om situationen i Amerika. Det här med titeln, med 1871 i titeln, som jag tror jag skrev 6 februari. Om ni lägger er tid och tänker lite grann, så kommer ni att förstå vad det här handlar om. Ni kommer också att förstå omfattningen av det förräderi mot västvärldens medborgare som pågår just nu. Det är fruktansvärt. Och de enda som gör någonting, det är Trump och den amerikanska militären, de så kallade White Hats. Och jag vill be alla kristna att verkligen be för den amerikanska militären och för president Trump. För de behöver alla böner de kan få. Det är ju Herren som leder det här kriget. Han använder människor för att nå sina mål. Och vad Herrens mål är, det finns ingen människa som kan säga det. Men jag är ganska övertygad om att han vill ge oss en respit till. Han vill att det ska ha en väckelse till i världen innan han återkommer för att döma. Men som utvecklingen är nu, med den ondska som styr hela västvärlden, så är det omöjligt att få den här väckelsen. Så vad jag tror att han gör, det är att han ger oss en respit. Han använder då Trump och militären nu för att förgöra så gott det går den här ondskan. Som så småningom naturligtvis kommer att växa upp igen i form av antikristrike, för det vet vi, det står i Bibeln. Men vi kommer få en respit, det är vad jag tror. Och det här är inte profetiskt eller någonting, men det är vad jag tror. Så att det kommer att bli en tid av där det faktiskt är möjligt att få en väckelse. Det är en oerhört dramatisk tid vi lever i, och de flesta är fullständigt omedvetna om det. De är fullständigt omedvetna om farorna som de bombarderas med i mainstreammedia. Det är bara att titta på Aftonbladet, Expressen, alla artiklar om hur fint covid-vaccinet är. När man väl har förstått vad det här egentligen är och vad syftet är, då förstår man ondskan som ligger bakom allt som sker. Och det här kan ni också förstå om ni tar er lite tid och studerar på min blogg. Jag kände att jag var tvungen att gå ut och få lite luft och vara i stillhet och tystnad med Herren. För när den här insikten, jag kan inte berätta mer vad jag har förstått, därför att då stänger de ner min YouTube-kanal. När allt det här slog mig och jag kände, yes, nu har jag bilden klar för mig. Hade jag varit mitt gamla jag,
innan jag blev frälst så hade jag bara drabbats av totalt missmod. Men nu är jag inte längre min gamla jag. Jag vet att Herren är i kontroll. Jag vet att han kommer att segra. Och jag vet att vi kommer att gå mot en global väckelse som saknar motstycke i världen. Där Gud kommer släppa ut sin oerhörda kraft och utföra mirakel. Och Satan är redan besegrad. Han besegrades på korset för 2000 år sedan. Så att den här satanistiska New World Order eller FN Agenda 2030 skulle vinna, det finns inte. De kommer att besegras. Men just nu så eskalerar ondskan i sånt tempo att de måste tryckas tillbaka. Annars så skulle världen fullständigt gå under. Bara tänk på detta att miljoner barn har släppts fria från underjordiska tunnelsystem. Och de barnen var levande. Hur många miljoner har då inte dukat under och tömts på blod och offrats i sataniska ritualer av de politiker som folk litar på? Nu fick ni en liten antydan till varför man inte kan släppa informationen än. Folk är inte redo. Hollywood. Kan ni också se lite filmer som jag har lagt in i mina blogginlägg som handlar om Hollywood och pedofilin där. Det är ofattbart vilken ondska som det finns i den här världen. Och vi har ingenstans att vända oss. Vi har ingen regering som vi kan lita på. De är på Satans sida. De är med i agendan. Vi har inget försvar vi kan lita på. De är samma sak. De är med i agendan. De kontrolleras av djupa staten. I alla fall om man pratar om Sverige. Och förmodligen större delen av NATO också. Vi har ingenting. Vi har ingenstans att vända oss förutom till Jesus Kristus. Där kan man få frid. Det går inte få frid i den här världen. Det går inte komma undan. Det hjälper inte att emigrera. Det är likadant överallt nu i hela västvärlden. I ett av mina blogginlägg så har jag en bild ifrån Rumänien. En jättedemonstration som har varit i Rumänien. Jag tror säkert att det var 500 000 människor på den bilden. Har ni hört om detta i mainstreammedia? Nej, det har ni inte. Det rapporteras inte. Jag pratade med Mikael Sassio idag. Han ringde upp mig och vi pratade om vad som pågår i Spanien. Vet ni om att det är inbördeskrig i Spanien? Folket mot regeringen. Det är så mycket ni inte vet som ni inte får reda på. Därför att ni följer mainstreammedia. Och inte de telegramkanaler där sanningen finns. Vi pratade Mikael och jag en bra stund. Och vi pratade om att vi skulle göra en video senare i veckan som kommer här. Så att om ni håller lite grann så får ni kanske väntat på den videon då innan ni får mer detaljer. Men det pågår i länder överallt. Danmark, Spanien, Storbritannien. Överallt pågår det massiva folkliga upplopp. Regeringen i Sverige är livrädda för att detta ska komma ut. Men fullständigt livrädda. Och det är därför inte mainstreammedia rapporterar om det. Och det är därför man censurerar. Man är livrädda för sanningen. Därför att om man är så korrumperad som de är, då kommer ju de ju få ta konsekvenserna. Det var väl egentligen vad jag skulle vilja säga till er. Det är så mycket jag skulle behöva berätta för er, men jag kan inte, för då stänger de ner kanalen för mig. Så ni får nöja er med att läsa på min blogg.
Det var väl det hela för idag då. Jag önskar er en skön kväll här. Ni ser solen gå ner bakom mig här i skogen. Det här är min underbara promenad som jag har precis intill där vi bor. Det här brukar jag vandra på den här vägen. I vår och vinter och höst och sommar. Tack ska ni ha för att ni har lyssnat och Gud vare med er.